Nästa. Som sagt, för additionsmetoden, så se till att ni har ett positiv och ett negativ. Okej? Okay? Och sen, efter det, se till att de har samma konstant koefficient. Så ser vi plus 2. Det måste kunna finnas minus 2 också. Om den gör inte det, ni måste tvinga att göra det. Okej? Okay? Hur gör man det? Då multiplicerar vi den här med 2. Så att i ano då, om vi ska fortsätta, så har jag 4x och därmed 2y är lika med 8. Så har jag 6x nu då, därför vi måste multiplicera med 2 minus 2y är lika med 12. Okej? Okay? Jag såg nu att det finns ett annat sätt att göra också. Jag ska visa till er sen också. Om jag ska addera den, så den här är 0, så har jag 10x är lika med 20. Okej? Dividera med 10, dividera med 10, så får jag x är lika med 2. Därför den här blir 1. Okej? Så har jag x är lika med 2. Och sen löser jag y. Jag vill inte använda negativ. Och så nu ska jag visa till er ett annat sätt att göra. Ser ni den här? Att jag har ju bara ett här. Och jag har två där. Det går också, om det går, det går också att dividera alla termer med 2. Okej, okay? Så blir det så här egentligen. Här är ju 2x, och därmed y är lika med 4. Och sen har vi 3x, så därmed y är lika med 6. Så den här är 0 nu. Om man adderar, så 5x är lika med 10. Dividerar med båda led med 5. Med 5. Så är x är lika med 2. Så ni ser där att jag har samma svar. Och när man har gjort den, förenklat den, jag kan använda den här igen. Så är det 2x. 2x adderar med y är lika med 4. Vad är min 2x då? Mitt x är 2. Adderar med y är lika med 4. Minus 4 där, minus 4, så har vi y är lika med, oj, varför skrev jag 0 där? Därför har jag räknat redan, förlåt. Min hjärna är fortare än min hand. Okej, okay? Så blir det y är lika med 0, så här är det y är lika med 0. Ja, det nästa nu då. Jag tittar på det nästa, b. Så vi tittar här. Ser ni här att jag har positiv och negativ redan. Så det är redan okej. Okay. Om jag ska tvinga en av dem att de blir lika. Så den här blir dividera med. Jag multiplicerar med 3. Inte dividera med 3. Multiplicera med 3. Därför om jag skulle dividera den här andra med 3. Den här med 3. Då har jag lite krångligt med x då. Det blir 2/3. Så väljer jag att inte göra den. Och då gör jag så här nu då. Så blir det 9x. Så tar jag med 6y. Är lika med 180. Och den andra. Har vi 2x. Och därmed 6y. Är lika med 18. Så den här blir 0. Så har vi 11x. Är lika med 198. 198. Okej, okay. Dividerar jag båda led med 11. Med 11. Så har jag x är lika med 198. Dividerar med 11. Så har jag 18. Okej. Okay. Och då har jag här då. X är lika med 18. Och sen y löser vi. Och så vill jag använda 2x. Och därmed 6y är lika med 18. Så har jag 2 multiplicerar med 18. Och därmed 6y är lika med 18. Så tar jag 36. Tar jag 36. Så har jag 6y är lika med negativ 18. Dividar med 6, dividar med 6. Så har vi y är lika med negativ 3.
negative 3 skrev.